Så man var nästan lite rädd för Totta i början. Han verkar farlig, den här snubben. Stor är han också. Men sen när man väl lärde känna honom så visade det sig att han var väldigt snäll, omtänksam och rolig att vara med. Liksom. Jag kände liksom att någon slags samhörighet, att vi var lite samma sorts barn eller människor. Och då var han så, ja, Jonsson, kan du skriva en låtjävel till mig? Så satt jag mig ner och så... Jag tänkte liksom, ja, men då skriver jag historien om Totta, liksom, hans liv, och försöker sätta mig in i hans kläder och så här, hur det var. Totta kom ifrån den här lilla bruksorten Köpmanholmen i Norrland. Samhället var ju byggt för sågverks- och massaindustrin, och nästan alla män jobbar ju på fabriken. Det var riktigt liten, då hade ju morsan något som hette Café Phoenix. Och det var ju på den tiden då Köpmanholmen verkligen blomstrade. Då kajerna var fullbelagda och det låg liksom båtar ute på redden. Och 3-4 som låg och väntade liksom på sin tur att komma in. Köpmanholmen var ett väldigt hierarkiskt samhälle. Alltså. Där... Klassgränserna var väldigt skarpa. För den som var det minsta lilla avvikande hade nog väldigt svårt att finna sig till rätta i Köpmanholm. Du ville inte komma till fabriken? Jag var inte ämnad för det. Alltså. Jag var där och provade ganska många gånger. Alltså. Och fick sparken väldigt många gånger, men fick alltid börja igen. Alltså. Kan man säga att jag var en outsider, att jag inte passade in. Och det markerar ju ganska tidigt genom att börja sjunga. Jag står framför spegeln och undrar vem jag är. Det är alltid något som fattas, mitt hjärta eller själ. Jag lämnade min hemstad, nyårsnatten 67. Vinternatt i Norrland tog jag tåget söderut, söderut. Långt bort söderut. Jag var helt enkelt ämnad att flytta. Totta flyttade till Göteborg i slutet av 60-talet. TV-serien Optikamp utspelade sig i Göteborg under den här tiden. Det var en stadig förändring där ett helt nytt kulturliv växte fram. Och händelser ur Tottas liv har inspirerat mig till manuset. Vi har Lena som flyttade från landsbygden till Göteborg med musikerdrömmar. Jag skulle vilja spela här. Ja, det är många som vill. Och sen Tommy har ju ett rockband på kvällarna och jobbar i hamnen på dagarna. Ja, Totta kom till Göteborg och jobbade i hamnen för sin försörjning och hängde med i olika kollektiv på nätterna och sjöng och spelade och blev mer eller mindre övertalad av Bertil Goldberg, Thomas Forsell och diverse andra att ta vara på sin talang. Och det utvecklades sen då till att vi startade Nynningen. Utan att jag hade tänkt på det så mycket så befann jag mig plötsligt i Göteborg och fick kontakt med Bertil Goldberg och Thomas Forsell. Och de hade då ett projekt på gång där de skulle tonsätta Vladimir Majakovskis texter. Så de frågade väl inte hur jag var med. Den gången kom jag ihåg, då åkte jag hem då faktiskt till mitt föräldrahem i Övik över sommaren och återvände till Göteborg på hösten och sa att visst vill jag det. Mina skriverier är inte fjäskel och smicker. Och inte fan vill jag skriva runt tanter eller flickor. Nej, mina strofer är trupper som paraderar. Och själv går jag framför fronten och inspekterar för full hand. För full hand. Visst, man har jobbat med bra sångare innan, men det var ju liksom, då fick man liksom känslan verkligen hur bra det kunde vara, framförallt med de texterna och den musiken, för det var ju ingen snäll musik liksom. Så att hans röst var ju verkligen mitt i detta dönet som det var ändå med orglar och elgitarrer. Det var ingen visband.
till er proletäreri. Alla länder för full hals. Full hals. Full hals. Det här var en tid då fönstren i det svenska folkhemmet slogs upp mot världen i och med Vietnamkriget och vänsterrörelsen. Nynningens musik var som ett soundtrack till detta. Vi var unga, man var mitt i det. Det liksom bara var, sköljde på. Det var liksom en ström framåt som inte var hindra. För full hals, full hals, för full hals. Vi fick en förfrågan, kan man väl säga, från Göteborgs kommun. De hade bestämt sig för att det ska finnas kultur i förorterna. Förfrågan var väldigt tydlig om vi ville bli Sveriges första förortsteater. Det man får inte vara så lyssna alla på Nationalteatern. Den första CD-skivan som jag fick var Nationalteatern. Liksom. Livet är en fest. Av min brorsa. Så att det, liksom, det är någon så här, det följer med. Det måste man, man får den skivan när man kommer från Göteborg någon gång. Så kommer den in i ens liv på något sätt. Nu är det alltså 70-tal. Tidigt 70-tal. Och efter föreställningen på kvällen så brukade vi gå till ett näringsställe som heter Vickan. Det var ett vattenhål där musiker, konstnärer, skulptörer, teatermänniskor. En konstnärskrog helt enkelt. Och det var fullt liv i luckan. Det krökades ordentligt och det röktes på och det var både det ena och det andra. Men där satt musiker och spelte gitarr och sjöng så det bara brakade om det. Och speciellt en röst la jag märke till. Box of rain, box of tears. Got all them buckets coming out of my ears. Box of moonbeam in my hand. Och som sjöng mycket Dylan och omgiven av klasar med vackra tjejer. Och denne man var Totta. Hade ju en röst, en malm i rösten som vi inte kunde liksom kunde värja oss ifrån den. Everything about you is bringing me misery. 1975, när Anders av olika skäl ville lämna teatern och vi höll på med Speedy Gonzales nummer 2 och behövde en ersättare, hade jag och några i teatern sagt att fan, vi måste ha med Totta, men här har vi ju guldkorn alltså. Och kan vi få honom att vara med och leka så ska vi ju jobba på det. Så att på den vägen blev det att han kom in i vår nationalteater. Vad är det för musik ni står för? Vi skriver ju, vi har ju valt att skriva om problem som angår oss själva. Och inte bara angår oss själva utan kanske, eller lika mycket problem som angår folk i vår egen ålder och även yngre. Alltså vi har väl hämtat mycket näring från ungdomsgårdar och fritidsgårdar och mycket problematiken där omkring. Vi hade satt oss på ett cykelställ med fullt av sopor runt omkring. Jag sa, jag har en lökbit kvar så vi kan klippa en hunting. Då var det någon som greppa tag i mig och släppa in mig i en bil. De var två som höll mig fast tills vi äntligen tog rast efter mer än en halv mil. Första gången jag hörde Totta och Nationalteatern, då var jag bara 12-13 år. Det var i mitten på 70-talet. Eller 76 tror jag det var. I Lövgärdet i Angered där jag växte upp. Då kom de till oss med någon teater, musikteaterföreställning. Och även om vi var rätt små då, vi förortskids, så visste vi ju, vi kände ju liksom att vi var längst ner på stegen. Det var väldigt låg status att vara förortsbarn. Och det stod om oss i tidningarna om alla problem i förorten och det var tinner och det boffades och det var liksom kriminalitet och det var våldsamt och det fanns inget hopp där och det var stenhot och det var betong och allt det.
Hur är det med de vuxna som Nationalteatern berättade om? Stämmer den bilden som? Det tycker jag absolut. Absolut. Det tycker jag att det gör. Det gör det. På vad sätt stämmer det? Ja, det stämmer väl så till vidare att de sitter hemma och dricker och sen ska de väl gå ut och då... Och då möter de ungdomarna som inte kommer in på fritidsgården som brukar samlas sig här på torget då och bråka, va? Det är flera gånger här som de har hållit på slagets ungdomar. Polisen har ju varit här ofta. De har ju ingen sysselsättning. Ett sånt här samhälle skapar våld, menar jag? Ja, det gör det, absolut. Så jag minns att jag kände mig väldigt sådär osynliggjord, för i all musik man såg och alla liksom tv-program och filmer och så kände inte jag att jag fick se mig själv på något sätt och den värld jag levde i. Men då kom Totta Nationalteatern till vår skola. Och den var ju som ett slag i magen, för det var liksom för första gången som jag kände att jag blev sedd. Det var första gången jag kände att herregud, det liv jag lever och den människa jag är värd att berätta om. Ljusen släcks, publiken blir så grå. Jag målar mina lådor, snart ska jag in och stå. I fjärran hör jag publikens brön. Jag skjuter en meter på varenda öl. Laddar rum för att köra min show. Jag älskade Nationalteatern också, det var ju för att man kände att de stod på våran sida. Det var våra kumpaner, det var liksom, de var som partisaner som befriade oss i förorterna. Jag vill känna mig fri, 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 det är min filosofi, fi, fi. Kolla, kolla att jag är en reko-kille. Även om jag kan sitta på kåken idag får ni hålla med om att det var inte dit jag ville. Nej, jag tar ett jobb på första bästa ställe. Läderfåtölj och egen telefon. När jag kommer härifrån tänkte jag mitt dumma fån och trodde jag var stark, men jag hamnade i en park och levde på att sälja. Får man inte göra, inte bra. Vi har ju fått en del kritik av sångtexterna i och med att de har fått för sig att jag har en förhärliga drogmissbruk. Men det är ju då en rollfigur i en pjäs i ett sammanhang som sjunger om sin syn på sitt drogmissbruk. När man håller på med en pjäs, då håller man ju på med fiktiva figurer, i det här fallet då ganska verkliga, men dock fiktiva figurer. Och så skriver man låtar om deras olika situationer. Det finns unika gäng ibland. Nationalteatern var det. Allting klickar ihop och alla hade en konstnärlig vilja. Jag tror alltså att Nationalteatern och de som skrev de här låtarna, vilket då var Ulf Dageby och Anders Melander, va? Jag tror att de har gjort i stort sett odödliga låtar. Det är ett många år sedan som vi snackar om det här, att de här gängen som är med här, det är Nynninge och Nationalteater och Musikteatergruppen Oktober och några till. Att vi skulle vilja jobba ihop och göra någonting tillsammans. Va? Och vi skulle vilja gärna göra det i ett stort tält. De där idéerna har funnits rätt länge. Och det kommer då bli en stor musik, teater, film, dansföreställning i det här tältet som rymmer en 2000 personer. Va? Och det kommer vara ungefär 60 artister som kommer att åka runt nästa sommar, runt hela Sverige. Det är en 80 föreställningar och spela det här. Vad kommer hela den här jätteföreställningen att handla om? Den kommer att handla om arbetarklassens historia i Sverige från 1880 och framåt. Totta som skulle göra då den ledande, den berättaren i hela projektet. Han visste ingenting om skådespeleri. Men han hade ju en utstrålning och en närvaro, en intensitet i innehållet i sin text som visar vilken stor skådespelare han var, om han hade velat ägna sig åt det. Men nu använder han sitt skådespeleri, sin närvaro, sin intensitet i sin sång. Om 20 år är västfronten historia och över dödens landskap växer gräs igen. De gasblinda forrosor av Victoria och hjältarna
gamla glömda män. Jag som har överlevt från krigets fasor, skörra dig i fredens självande minut. Ty jag går mot framtiden i prasor och se den annöbon som släcks ut från 12 miljoner döda. Kan jag hälsa er aldrig mera krig. Jag var ju 10 år då och kom till Tältprojektet för att min mamma var skådespelerska och dansare och sångerska i föreställningen. Det var en helt ny era som startade, att det var möjligt att skapa vad som helst. För mig betydde Tältprojektet en vändpunkt såväl i livet som konstnärligt. Det var svårt. Jag hade inte alltid samma åsikter som alla andra. Jag tyckte ibland att mina skådespelarkamrater var för amatöristiska. Jag visste ju lite grann om rollgestaltning medan kamraterna kom ur amatörkretsar eller var musiker eller någonting annat. Va? Vi vägrar att sättas in mot arbetare. Och de började sjunga. Jag var ju ingen sångare så jag fick hålla mig i bakgrunden. Men jag fick lov att vara med några körer som var dottare. 1917, i Västerås, i Norrköping och Katrineholm, i Karlstad och i Göteborg. Vi vill ha bröd, vi vill ha potatis, vi vill ha bröd, vi vill ha potatis, vi vill ha varm mat när vi arbetar. Vi vill ha bröd, vi vill ha potatis, vi vill ha bröd. Vi sålde kexchoklad i pausen och vi hade så här bröd och sjöng. Vi vill ha bröd, vi vill ha potatis, vi vill ha varm mat när vi arbetar. Stod vi små och vi var hungriga på riktigt hela tiden. Liksom. För det var ju aldrig några vuxna som hade tid med oss. Liksom. Så vi stod och käkade det här brödet inuti, men vi var ju tvungna att hålla rekvisitan intakt. Så vi åt liksom, av det där mjuka inuti. Ja, vi sprang runt där. Och jag kommer ihåg att jag och min brorsa, vi tittade på alla de här vuxna. De liksom killarna vi gillade mest, som vi hoppades att mamma skulle bli ihop med. Det var Håkan Wennberg då som var tältledare och Totta. De var liksom de två coolaste killarna, tyckte vi. Han såg en. Han var väldigt närvarande. Han var aldrig en av de där vuxna, som jag minns det, som var liksom bråkig eller full eller inte närvarande. Han var väldigt närvarande. Jag kände mig sedd. Han kände sig sedd av Totta. Det minns jag. Han var stor, inte bara fysiskt, utan hjärtat. Rullar historiens hjul och spinner ett nät av människors liv. Så etsar sig ögonblick fast och bränner en bild av runden tid. När jag tänker på Totta så tänker jag att det finns, så ser jag tiggaren framför mig. Men jag ser också Totta på våra lägerplatser med min dotter Ylva. Det var nämligen så att min dotter Ylva led av anorexia nervosa. Och eftersom hon också var diabetiker så var det en svår kombination. En tjej som ändå var 1,73 och vägde 28 kilo, vet du. Det går inte att beskriva. Hon vände sig till Totta. Jag upplevde att Totta kunde ge henne en trygghet som jag som pappa försökte ge henne. Men i och med att jag var pappa just och hela tiden bekymrad, hela tiden rädd för att hon skulle göra sig själv illa. Och det blev sig inte alls Totta om. Han lät henne vara som hon var. Och i slutet av sommaren så hade hon ätit upp sig. Rullar historiens hjul och spinner ett nät av människors liv. Så ässar sig ögonblick fast och bränner en bild av förrunden tid. Så bildas en gnistrande vän som berättar om klassernas kamp. Så håller en tiggare fram sin dåtid och nutid i samma hand. Så börjar historien.
tältprojekt. Och när vi gjorde det så kändes det som att fan, här är ju liksom raketskottet för en helt ny tid. Så såg vi det då i alla fall. Detta är ju liksom visar att vad som är möjligt att göra. Fan, nu är det bara att gå vidare. Sen, ja, hände mycket i vår värld runt omkring under de åren som påverkar att det inte riktigt blev så. I samma veva då i slutet på 70-talet så hade vi ju börjat lira blues med vid sidan om både Nationalteatern och Nynningen. Och fick lite gig här på studentkåren och på nationer och studentpubbar och annat sånt där. Där det liksom var en mindre pretentiös känsla. Och så när vi fick höra Madde här på kåren i Göteborg från 77 i augusti, september. Då var man ju, det här är ju det man ska syssla med. Det var ju 10 år sedan vi startade, Bernt och jag och Gunnar startade Gin House då, 67. Det var ju renodlad blues. Det var en händelse som påverkade Torsten ganska mycket. Och tyckte att det var skitfräckt och cool musik och sådär, så ska vi lira. ...1981, Nationalteaterns rockorkester som då var på en riktig peak som Torsten sjöng med. Där hoppade han av för han tyckte det var roligare att lira blues. I'm gonna bring it all home to you. För den tiden kändes det nog lite grann som att han hittade hem där. För det var någonting som slog an hans feeling och hans sätt att identifiera sig med lite folk som inte alltid levde på samhällets solsida, utan ja, the hard life är liksom värt att bry sig om ungefär. Left me walking when I had nowhere to go. Bad luck and trouble's taking me. I've got no money to show. Hey, yeah, to make it. You gotta try. Baby, baby, believe me. I ain't telling you no lie. Because some of this generation is millionaire. Bluesmusiken handlar ju då mera om det vardagliga livet, alltså i form av kärlek, att vara kär, att ha förlorat sin kära, att dricka sprit då, får de ju göra i Amerika, och vakna upp alltså i rubelse. Det är väl mest det tycker jag som bluestexter handlar om. Det är bluesen för mig, det står för känsla. Ja, du sjunger med känsla. Det såg att en Dagens Nyheters musikkritiker tyckte. Han tog i så praktfullt så han sa bättre än Mick Jagger. Ja, det måste jag ju vara eftersom han är väldigt dålig. Och dessutom är han ju ingen bluessångare utan mer en rocksångare. När vi träffades, ja du, man kommer ju inte ihåg allt. Men det var säkert Tottas Bluesband, tidigt 80-tal kanske. Jag brukar gå och lyssna på dem och sen så följde det naturligt att jag var med och jamma lite. Och så började vi spela mer tillsammans och så blev vi vänner. 84 så var jag med och Tottas Bluesband turnerade då längs. Vi startade någonstans nere på, i Florida någonstans. Jag reste hela vägen upp till New York, Boston, spelade på små klubbar. Det var ett pubrockband som skickas som helst. Och det var väldigt viktigt för Totta att visa vad vi gick för som främlingar, liksom, utan att ha någonting gratis. Det var en tuff tid alltså. Det var en tid innan mobiltelefoner och credit cards. Och